Hej och välkomna till Smarriga måltider. Programmet där vi bjuder in kockar. Och ikväll så är det Torsten Bodenvall som är vår gäst. Oj, någon ringde på. Undrar vem det kan vara. Och nej, men här är jag. Torsten Bodenvall. Välkommen in till studion. Kom nu Denvall. Det här är vägen ner till köket. Yes. Så, vad ska du baka idag, Torsten? Jag ska baka chokladmuffins. Namn, vad gott! Det låter jättesmarrigt. Ja, det är de smarrigaste chokladmuffinsen som finns. Ja, de skulle jag vilja smaka sen. Mm. Det ska vi göra när de är färdiga, såklart. Ja. Ska vi ta fram allt nu? Ja. Så, för att göra chokladmuffins behöver vi 100 gram matfett, alltså smör. Mm. Och så behöver vi 2 ägg. Ja. 2,5 deciliter socker. Mm. 1,5 tesked vaniljsocker. Mm. 1 kryddmått salt. 4 matskedar kakao. Ja. Och såklart 2 deciliter vetemjöl och 1,5 tesked bakpulver. Ja, vad gott. Ja. Ska vi börja laga? Ja, det gör vi. Vad ska vi börja med? Vi ska börja med att sätta ugnen på 200 grader. Ja. Och varmluften ska vara 175. Okej. Då sätter vi den så här då. Så, då är det bara att vänta på att bara en av de här två ljusen. Då så. Nu börjar vi baka. Vi tycker jag. Nu börjar vi här med att skära upp lite smör som vi ska smälta lite senare. 100 gram tar vi här. Så, vad ska vi göra nu? Nu är det dags att smälta det här smöret helt enkelt. Mm. Så. Och så sätter vi på det här så. På den här plattan. Så smälter vi det. Så. Ja. Så, vad ska vi göra nu? Nu är det dags att knäcka ägg. Och blanda det med socker. Ja. Så, vi börjar med att knäcka ägget tror jag. Nu kommer det igen. Mm. Så, se till att så lite skal som möjligt är med bara. Nu. Så, 1 deciliter. Mm. 2 deciliter. Så, 1. Ups. Så, 1,5 deciliter till slut. Så. Nu börjar vi vispa det här. Oopsie doopsie. Så, nu verkar det som vi ska hälla i alla ingredienser. Nu ska vi hälla i resten. Så, 4 matskedar kakao. Ja, du kommer ihåg det här. Ja, ja. Men jag kommer inte ihåg så mycket mer. Okej. Okay. 1 struket mått. Så. 1 som sagt. Mjöl.
kan vi börja hälla i det här. Vänta. Jag kan använda magi för att göra det färdigt. Oj, hur jäkla gjorde du det? Magi. Magi. Ja, vissa är magiker. Ja. Okej, och nu lägger vi in det här, alla de här muffinsarna i ugnen. Ja. 10 minuter. Ja. Då så, då är det bara att vänta. Ja. Psst. När du håller på att vara i ugnen, då kan man duka så länge. Och blanda saft. Okej, bra. Äntligen färdigt. Oj, vad goda de ser ut. Mm. Väldigt smarriga. Ja. Här är de. Ja, vad goda. Vi ser om de är lika goda som de ser ut. Ja, så. Nu är det dags att smaka denna himmelska kaka. Verkligen. Vi får se om han har gjort ett duktigt jobb. Ja, men fy fan, det här var inte som det skulle vara. Jag bara skojar. Jag tycker det var jättegott. Mm, absolut. Underbar kaka av Torsten Bok, den var där. Vi ses nästa gång på detta programmet. Ja, det gör vi. Hej då!